Sjukdomarna går bara runt. Det försvinner liksom inte i barnklasserna. Så vi har funderat på att genomföra ett test på en förskola. Vi placerar ut luftrenare på hälften av avdelningarna. Och på den andra hälften av avdelningarna så har vi inga luftrenare alls. Men på samtliga avdelningar så mäter man frånvarostatistiken på barnen. Så för varje dag ett barn är borta så får man ett streck. Min dotter har varit mycket piggare och jag sprang på en utav föräldrarna. Hon hade inte vabbat en enda dag den här hösten. Och resultatet är häpnadsväckande. Jag tror att det har kanske blivit 5-10% bättre. 19,05% lägre. Oj, ja det är ju otroligt alltså. Lyfter man upp det här i ett större perspektiv så kan man ju göra fantastiska besparingar genom att placera ut luftrenare. Jag skulle inte kunna tänka mig att mitt barn skulle vara utan en luftrenare i framtiden.